Jag ska dra. Jag finns. Det ska vi vara. Ja, om du står här så kan han inte. Bra killar! Bra snackat! Bra Pontus! Bra killar! Bra Vasa! Före honom inte. Följ med Pontus. Det är bra Vasa, fortsätt! Ta jobbet hem! Ta jobb hem allihopa! Bra Gurra! Oh!
tepkiler. Bra jobbat! Kom igen nu! Understöd! Positioner. Ta vi tillbaks, någon måste ta jobbet. Gå han ska gå längre ner. Jag
Bra Pontus! Bra Ponta! Håll killarna, killar! Håll killarna i mitten! Väntar du på tåget? Bra Alex, du ligger rätt där. Kevin, ligg lite lägre ner så du understöder Kim. Så länge som du känner. Yes! Du måste läsa av matchen. Erik, flytta över, flytta över! Bra, bra, tack. Nästa, kör vi! Jättebra, Ponta. Jättebra, Ponta. Jättebra, Ponta. Jättebra, jättebra, Ponta. Pontus, där måste du hjälpa till. Ja, det är på mål! Ja, kameran är bra. Vem går dit? Prata. Vem går dit? Prata!
Erik, du visste inte att det här är en del av de andra är ju där.